till Bedrock! Tjena! Tjenare! Tjabba! Tjabba tjena, hallå! Vi säger så! Vi är på Mars. Ja. Vi ska hitta på en liten dungeon. Här har du smält. Ja, jag slog sönder isen. Aha, okej. Okay. Det är ju vatten på Mars nu, vet du. Ja, det läste jag i kommentarerna. Det visste alla. Så det finns ju liv på Mars. Ja. Alla visste att det fanns vatten på Mars. Ja. Såg jag. Sen har jag lite överraskningar i inventoriet också. Såna här påsar och safarinät som vi fått när du fiskat. Ja, precis. Här mer. Face in things. Va? Face in things. Face... Va? Hashtag face in things. Face in... Okej. Okay. Ser du här, rakt ner. Ja, det är ögon och sen mun där. Ja. Face in things. Ja, det är en fin hashtag. Har vi ja. Här är den. Har vi varit här? Jag misstänker att vi har varit här nere. Vi får kolla ifall det är upplyst. Nej. Va? Det är det inte. Ja. Vad är det här då? Här var det Mega Rubber Sapling. Usch. Åker vidare. Jo, fan. Här har vi inte varit. Nej. Har du lust att googla på Mega Rubber Sapling? Ja, ifall det funkar och så nu, tänkte du. Ja, för jag vet att det finns en som heter typ Sacred Rubber Sapling. Och den är så här, det är den som är så här World Destroyer. Ja, den här som är typ 300 block rakt över. Det heter bara Mega Rubber Sapling, ja. Gick du in i den dungeonen? Ja, jag gick en bit in i gången bara. Okej. Okay. Mind Factory Reloaded. Grow into rubber trees. They are obtainable as a drop from punching rubber leaves. Okej. Okay. Och i kister tydligen. Ja, nej, det står inget. Det står bara rubber. Jaha. Nej, det var rubber sapling jag kom in på. Aha. Det ska vara mega rubber. Ja. Så ifall, för annars kan vi testa den. Ifall den inte är en sån där superduper jättemega. Det är nog en superduper jättemega. Jag hoppas inte det. För att jag är ganska säker på att den heter Sacred. Om suffocation då... from bone mealing the sapling. Okej. Okay. Oh, den där var gigantisk. Fast den är 1, 2, 3, 4, 5 bred. Så den är inte så jättemega. Hur stor är själva kronan? Ser man det? Ja, jo, men den var skitstor. Men den är inte fler hundra block? Nej. Det är den inte. I suggest disabling mega rubber trees. I planted some rubber samplings I got from normal rubber trees. Think they were normal ones. After some time, one of them grew into a mega rubber tree, so I immediately removed the other saplings, which all turned out to be mega rubber saplings. The resulting tree is huge and a real pain to remove. Okay, men det är ingenting som kraschar i alla fall. Nej, men då så. Då ska vi testa den. Då ska vi testa den. Kan vi inte ta den på typ månen eller något? Ja, tog du med den? Ja, jag har den i fickan. Ja, nice! För den, just den som är sacred, det är den som jag... Eller också heter den typ pack... Det heter inte packrats någonting. Packrats? Ja, det är en minecrackare. Aha. Typ packrats world tree eller någonting sånt där. Det är fullt med ägg. Ja, det är ju creeper ägg. Sådana tog vi sist. Ja. Ja, bara vänta på att han ska bli klar. Ska vi se vad som finns för kul här inne. Jag slår på han. Och nu vart han slimig. Ja, han fick en sköld. Ja. Jävla hög volym på han. Ja, det är jättehögt. Jag backar lite upp här i hörnet. Det hjälpte inte så mycket. Ja! Oh! Han tappar huvudet. Ja. Det ligger ett guldhjärta där. Bam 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 bom bom. Var nyckeln guldfärgad? Ja. Jaha. Creeper plant seed vill jag inte ha. Nej, så. Vad fint att gå med armarna. Går jag ut med armarna eller vadå? Ja. Jaha, inte hos mig. Gör du inte? Nej, inte om jag trycker F5 i alla fall. Fast i alla fall du håller den. Men jag går ju som vanligt. Ja, man går. Jag trodde mer att jag höll ut armarna när... Ja, nej, du flaxar med armarna jättemycket när du går. Ja, men det gör du också. Gör jag det? Ja, det gör man här. Jaha, för jag gör inte det för mig. Precis. Exakt. Aha, okej. Okay. Då tittar jag i lådan då. Ja, öppna. Sikta här på låset. Ja, det är viktigt. Annars så... Hazza! Ooh! Åh, oh, nej. En riddor. Två iridium. Armillo i Common Treasure. Tier 3, tackar. Åh, oh, månande bottle, tackar.
Vad är det där? Greater Lengthening Catalyst. Blood Magic. Nej. Nej. Ta ett guldäpple. Ja. Jag tittar vad som är i de här. Det var en sån här. Åh, oh, nice! Det är nausea. Och en sån där. Åh, oh, nice! Det är weakness. Och sen var det en sån här. Åh! Oh, jag var jättebra. Jag ser ingenting. Men du, fick du... Det är nausea. Ja, du fick, vad heter det? Jag fick Nightvision. Nightvision, ja. Ja. Vad jag buggar på kistan. Nu är det slut. Det är vatten. Är det vatten här uppe? Det droppar i taket. Jag tror inte det är vatten ovanför, va? Kan jag skjuta kistan? Oj. Men undrar om det blir... För om man har sån här block... Måste vi testa hemma. Om vi har sån här block och sätter upp i taket typ någonstans. Droppar det ner då? Ja, just det. Typ om vi sätter ut... Om vi sätter ut här. Droppar det härifrån nu? Nej. Jo. Ja. Coolt! Men undrar om det är blocken eller om det är för att vi är på Mars. Ja, just det. Det vet du ju inte. Men om vi... Jag testar att sätta ut den här kistan ner så jag kan skjuta den. Ja, oj. Den gick sönder. Den oförstörbara kistan. Japp! Den försvann. Fan, vad bra. Nu är jag uppe. Jag gjorde ett hål i taket. Ja, kamera upp. Ska man suga med lite sten här. Så. Ska vi sätta ut lite monster och sånt här då? Ja, vi testar vad som är i de där. Du har så här safarinets ifrån fiskeriet som för övrigt man satte fiskaren ovanför ett block ovanför vattnet så. Ja. Så funkar det jättebra. Precis. Så jag slänger om allt skit som låg i kistan. Unrefined dash, det kan jag väl hålla. Ja, det kan vara bra. Ja då. Öland! Öland? Jaha, vi kan kolla i papperspåsarna först. Ja, plastpåsar. Mm. Ja, då har vi plastic bag har vi några stycken. Ska vi se. I det här så fick vi plastic sheets. Ja. Men, ja just det. Så. Och här, åh, här fick vi en spyglass. Har du provat en sån? Nej. Där. Men om du kan... Eller jo, det har jag visst det. Man tittar hur långt, eller vad det är för någonting. Om jag klickar där så står det vad det är och vilka koordinater det är. Ja, man zoomar väl in också? Ja. Med typ någon knapp som man får ställa in själv. Vad är det för mod? Det är Mind den där... Jaha, ja, nej, då blandar jag ihop det med... Ja, för den där tror jag inte det går att zooma med. Flaxbeard har också en sån där. Aha. Här var en till spyglass. Då får man klicka på ett block och så ser man vart, vilken koordinat det är och vad det är. Ja, safarinet. Det var ju skittråkigt. Safarinet. Ja, det är mest skräp i dem. Ja. Plastic sheets. 16 stycken, det var rätt bra. Ja. Och så plastic sheets. Nej, ja, precis. Skjut sönder skiten. Så då har vi mobs att spåna ut här. Mm. Vad heter de? Safarinet single use, it is a mystery, står det. Just bra. Det, man vet aldrig vad det kan bli. Nej. Vi tar det och ser vad det blir. Charged creeper! Okej, en charged sån. Jag ville att han skulle sprängas. Åh nej! Då tar vi nästa. Hur? Det blev en gris. Okay. En wild boar. Från Twilight? Ja! Ja just det, vi har varit inne i Twilight. Så. Ja. Ja. Höna! Undrar hur den var charged när det finns inga blixtar här. Nej. Kan nej, man det, det, väl inte, det är väl inte så konstigt. Han spånar ju som charged. Aha. En vanlig creeper! Nice! Ja! två. De kan inte andas de här, nej. Så de dör ju. De tar skada. Ja. Tar jag skada om jag tar av mig typ den här? Ja, Squid. Det gjorde jag. Okej. Okay. Minecart! Oh. Med hopper, eller? Ja, ta den. Ja, det kan vara bra ha. Minecarten kan ju smälta ner i tinkersugnen. Åh, jag var för högt upp. Ja, okej. Vad vill jag se? TNT! Boom! Nej. Det lät inget. Nej. Wow, där kom den. Det blev bara kött kvar. Vad seg den var. Så har vi... En fågel!
jäklar! Han bara sög tag i det direkt. Rädd jag blev. Nej, TNT igen! Den försvann i backen. Ja. Och så tar det ett tag när den exploderar. Där! Nice. Och sån där reindeer, får, gris, osynlig buttis. Som är en XP-bulle. Jaha, där! Okej. Okay. Kan man ta XP-bullen? Nej. Ja, det var en. Ja, det är buttis. En butt, ja. Var det slut? Det var det slut! Och det var det slut. Ska vi hoppa till månen då? Eller vi måste hoppa hem först och hämta lite jord bara. Och lite benisar. Först måste vi... Måste vi pausa först? Och ja, precis. För hunden ringde precis nu. Okej, okay. Ja men då tar vi en paus och ses vi på månen. Ja. Yeah. Nu är tillbaka på månen! Nu är det spännande. Mm. Ska det bli stort? Du får inte stå så nära tror jag. Nej, precis. Jag måste nog... Oh! Wow! Jaha, det var inte alls farligt. Nej, det var inte ett dugg farligt. Men, ja, det är ett sånt här. Det är likadant fast med Rubber. Typ grenar. Ja, precis. Det här var ju rätt snyggt. Det får stå här. Absolut. Det här är ju skitbra. De här löven, det är bland de snyggaste tycker jag i hela modpacket. Ja. Tycker jag är jättefina. De är fan riktigt schyssta. Dry rubber leaves. Finns torra löv här i. Rubber leaves. Blir de där, tror du, när syret försvinner? När ja, det måste det vara, ja. Dry. För då blir de bruna där, ja. Kan den här, tror du den här blir helt brun sen? Jag hoppas det. Det vore coolt. Så här, det blir höstigt. Stort dött trä mitt på månen. Ja, exakt. Ja, här är det... Jo, men hela trädet kommer att bli så. Ja. Jag försöker lysa upp lite. Är det ihåligt? Nej. Nej, det var det inte. Så det ser coolt ut. Lite mer facklor, min san. Här måste vi ha någonting. Typ där. Kanske en... Där. Här måste vi ha en. Undrar om man får mega saplings av det här trädet. Jag tror det. För den jag läste på Wiki nyss, det var ju att han hugg och så fick han mega rubber sapling som var satt utav misstag. Okej. Okay. Och så suffocate han i trädet typ. Och det här ramlade ner en meteor! Ja, jag hörde att det small. Där! Nice! Jag hörde att det. Jag hörde smallen. Jag trodde det var en kreper först. Det trodde jag med. Det ser skitcoolt ut ju. Med trädet. Ja, absolut. Da, da, da. Ska vi bygga en månbas någon gång kanske? Ja. Vad sägs om nu? Vad sägs om nu, ja. Åh, en jättestor kupol. Och sen en liten stad där inne i. Åh, kupol. En åkupol, ja. Kan vi göra någonting så den bygger kupolen åt oss? Ja. Kan vi inte ta ditt UFO och kapa det på mitten bara? Fast det är så... Och så gör vi raka väggar ner. Ja, då blir det en tub. Ja, typ. Med en rund topp. Ja, det kan vi göra. För att jag kommer ihåg när vi byggde den där kupolen på Majeran i glas. Ja, det var inte roligt. Det var inte kul. Det Nej. Tog flera veckor innan vi var klara för vi orkade inte, för det var så tråkigt. Vi kan åka tillbaka och kolla i alla fall. Mm, vi hoppar till... Ja, jag hoppar till dig då. För du har väl en sån där mackap här. Ja. Här har vi en architect table. Ja. Sen har vi faktiskt UFOt här, ja. Fast vi skulle bara ha toppen på UFOt. Ja, men jag tänkte att man bara hugger av det. Okej, då tar vi den då. Och så bilder. Fast det är massa block i den som vi behöver. Ja, just det. Vi måste ju ha just de blocken, ja. Ja, exakt. Så det är bättre om vi gör en ny och sen gör det av det materialet som vi ska... Men den här... Kan inte den bygga någonting själv? Vissa saker, typ så här väggar och så. Bilden? Ja. Jag tror att det... Titta, men jag tror man måste ha en blueprint där uppe. Mm-hmm. Jag tror att den kan, nej. Och det där är samma bilder som den är uppdaterad bara. Ja, exakt, exakt. För att den gamla kunde ju bygga väggar och sånt. Ja. Ja, precis. Man lade in... Bricks. Ett mönster typ, ja. Ja, med bricks. Man ha en rak vägg och så blev det liksom... Ja, exakt. Satte man tre stycken nedanför som en vägg. Ja. Hmm. Du har ingen stav eller något sånt där i...
i Botania som byter ut block. Nej. Jag tänkte man kunde byta ut ytan till jord och gräs. Har du mycket jord? För det har inte jag ser nu. Jag har bara 5 stackar. Ja, 10 stackar har jag där. Men jag kan göra en stav som tar fram jord. Det kan du göra. Om man behöver det. Ja. Fast det kanske är lättare att skapa jord på något sätt. Oj, åh nej. Nu, åh nej, nu tror jag servern kraschar. Alltså? Nej, jag får det då på sig. Gör han det? Nu ska jag se. För jag gick in på månen och det var ingen värld som laddades upp. Aha. Men jag hoppar tillbaka igen. Nu ska jag se. Nu är jag på månen. Åh, nej. Alltid rädd för månen. Men, nu har inte jag mycket glas, tror jag. Nej, det har jag har inte heller såna extrema mängder. Nej. Men om jag... Jag ska se hur mycket jag har, så börja med. Jag tror jag har 7 potatisar. Okej, okay. Jag trodde jag hade stekt. Hur mycket glas har jag? Ah, 7 potatisar. 7 potatisar har jag. Nice! Ta med uggbar. Ja, för jag tänkte om vi är här och håller på och bygger här så kommer det väl till slut att landa någon liten meteorit. Exakt, det tänkte jag också. Mm, var ju väldigt trevligt. Tacksamt. Ja, tacksamt vore det, min san. Min herre. Jag ska göra lite kolblock här bara. Ja. Jag hade väl kunnat gjort charcoalblock. Ja, faktiskt. Jag menar, why not? Det är ju... Det är att kol. Ja, och den är exakt lika bra som kol och allting. Det är bara att det tar mer plats. Ja. Har du silkes på någonting eller kan få med i ett gräsblock? Om man ens kan ha gräs på månen eftersom löven verkar bli bruna. Gräs. Jag tror faktiskt inte jag har någon silktouch. Nej, jag har ingen gräs heller. Eller vad dum, jag gör ju silktouch på vajran. Jaha, vad bra! Jag har ju silktouch mode. Jag ska gå och smälta den där grejen vi fick i alla fall. Raw meteoric iron. Så! Ja, just det. Mm. Då fixar jag... Gräs. Ja. Jag tar med sand och smälta. Ja. Vi behöver nog en hel drös sand. Sen har jag med mig en sån här building guide också. Ja. Och 8 uggbar. Hur var det jag... Månen. Jo, för det, vi vill ju såklart bygga den här nya raketen så vi kan komma till asteroiderna. Och då måste vi ha sån ett meteoric iron. Mm, ifrån månen, ja. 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 Men vad, hur många var det? Det var många, typ 18 eller någonting. Ja, det är det. Jättemånga kvar faktiskt. Visst var det något sånt? Det är väl 32 till och med. 31 eller 32 vi ska ha. Ja, just det. Vi har ingen. Nej, vi har en nu. Okej. Som jag plockade sist. Jo, vi ska ha redstone block också. Jaha. Tända upp den där grejen med. Eller en spark eller någonting. Ja, och starta den. Building guiden är. Mm. Funkar redstone torch på månen? Tveksamt faktiskt. Jag tror inte det, för det är en vanillafackla. Det tror jag icke. Jag tar med båda block och sån. Låg den rubber här på backen? Håller trän på att dör? Det har jag slängt. Alltså har du gjort det? Var det när du högg sönder ett löv eller? Jag högg logg sönder. Jaha. Inuti, så att det är ett litet hål där inne. Ja, de flesta börjar bli bruna här nu. Jaha! Om vi hade haft en kupol över så hade det blivit syre där inne. Ja. Ja, precis, för det blir som en liten... Men ska vi göra en kupol över våran lilla spår? Ja, det finns ju en sån där, vad heter den? Det finns ju en sån som gör en sån här bubbla i Galacticraft som man kan odla träd där under och så blir det syre. Så kan man andas där inne. Titta, Galactic... Jag vet inte fasen vad den heter, för jag kommer ihåg att Varpskott hade en sån. Jo, men sen har man ju såna här dörrar, airlock controller, airlock frame och sånt. Ja, för det är ju som en sån här glasbubbla typ ser ut som. Fast man kan åka igenom den. Oxygen bubble distributor. Ja. Oxygen sealer, oxygen detector. Är det någon sån kanske? Ja, den där oxygen bubble lät bra. Oxygen bubble distributor. Ja, är den dyr? Nej. Det är aluminium, stål och stål. Okej.
För att det känns som att den bör vara dyr. Nej, men jag vet bara inte hur den funkar. Vi måste ha oxygen. Vi måste ha el till den också. Ja. Oxygen distributor will emit an oxygen bubble outwards from the center using eternal tank. Ja. Vänta nu. Using an eternal tank. Internal tank, ja. Vi måste få syre in i den. Ja, och då var väl via... Då är det väl... Ja, precis. Trän och sen såna där som vi har hemma. Ja. Vad nu de hette. Som man får syre av, ja. Som... Ja. De som tar från luften, fast på månen kan de ju inte ta från luften. Nej, precis. Då måste vi ha träd. Så typ en automatisk träfarm. Ja, som planterar träd. Mm. Och ja, det skulle kunna funka. För att... Åh, oh, jag hittade en. En automatisk träd. En iron. Ah, ja. För att det gör ju inget om den hugger ner en halvfort. Den hinner ju ändå göra någonting. Ja. Den hinner ju ta lite syre. Precis. Så att... För annars, om man bara sätter ut träd, då blir de ju bruna. Och då ger de ju inte ut någon syre längre. Nej. Så att det behöver ju, träden behöver ju förnyas hela tiden. Men var ska vi skapa bubblan då? Inte runt trädet, för det blir för högt. Ja, det blir för högt. Men mitt i spån. Det är våran lilla spån. Hej, en till. Ja, fan bra, då har vi tre. Nice. Spider-jockey med dubbel häftande tejp. Dubbelhaka. Ja, dubbelhaka skjuter som helvete. Så. Ska vi göra en sån där racka? Sen har vi den där lilla vindkraftverket som vi sitter vid fiskfarmen som vi har stängt av. För den är... Aha, ja, den kan vi ta, ja. För den var för snabb. Finns det vind på månen? Ja, det borde blåsa på månen. Vi provar. Det är konstigt om det inte finns. Jag tar med blås. Se, finns det såna där som finns i solar? Nej. Hej! Men då kommer jag till hem. Ja, jag drar till vår lilla Galacticraft-bas. Ja, I am there. Och så snor jag en sån där oxygen collector. Ja, just bara det. För att se ifall det funkar. Det kan vi göra. Vi ska ha 4 stycken compressed steel. Men undrar hur stor den här bubblan blir. Den blir inte så jäkla stor. Måste vi ha en oxygen compressor också? Tin... Oxygen slot, place oxygen canister heter ju bla battery slot. Nej. Vad står det på den här då? Här. Battery slot. Jag tänkte om den här bara släpper ut i tomma luften. Mm. Den här oxygen collector. Men vi tar med det. Tog du det snurr? Den har jag. Ja. Du fattar. Snurrpanelen. Solsnurr. Solsnurret. ska vi se. Stil. Gör vi det där. Jajamän. Där har vi 2 stil. Vad hette den där, sa du? Den hette Oxygen Bubble. Oxygen Bubble Distributor. Där hade vi den, ja. Oxygen Vent. Ja, det är ju bara stål då. I princip. Ja. I princip, Ip. Principipe. Står. Principipe, ja. Liquid Oxygen Bedrockium Drum. Nice. Kan man ha liquid oxygen? Liquid oxygen? Det går ju inte. Det går ju inte att andas in ju. Liquid Oxygen Tank? Oj då, Infinite Oxygen Supply. Va? Det låter som en creative grej. Ja, det låter det som. Så ska vi aluminium. Nej, här. Liquid oxygen kan man skicka in i en canister i en fluid transposer. Aha. Men hur får man liquid oxygen då? Nu måste jag ha en superkompressor och kompressa det jättehårt. Låter det askumt. Decompressor. Oxygen decompressor. Vad gör en sån då? Någon sån där bubble distributor. Ja. Oxygen decompressor will unload oxygen into internal storage from an oxygen tank. Aha. Bubble. För det känns som att på något sätt kan man göra flytande. Och kan vi ha flytande, då kan vi göra massor. Ja, precis. Då kan vi ha en stor jävla tank som står och bara... Ja. Som du har nu hos dig. Ja, precis. Fast på månen. Ja. Ska vi hoppa till månen då? Ja.
har vi mitt här på börjar här. Nu ska vi se. Jag måste ladda in världen lite här. Det är väl, I do not see you. Nästan här. Det är inte dig. Jag tror man kan sätta ut något. Jag kan sätta ut ett rött block där jag står. Där. Ja, ja okej. Okay. Där ja. Hålet jämte, det är ju mitten. Okej, okay, jag har det. Ja, det är den här original mittenhålet på, ah, fan, nice. På kratern. Så att där kan vi ju ta den då. Ja, ah, det låter skitbra. Så. Så igen, det där skvättet från när du landade. Där, nu! Nu så är det. Nu så är det. Så är. Då skulle vi ska sätta den i hålet här då. Jag tror du får sätta den en där. Ja, vilket block var det? Den. Den, ja, okej. Okay. Så. Och där, ja. Hundjäkel. Då har vi vindturbinen och då ska den in i den gröna antar jag. Just det, behöver ju en kabel så du kan sätta den till den här collector ja, du, också. Men... Sluta skjuta jävlar! Men den borde ju synas även fast det inte är syre i den. Ja. Ja, det tycker jag. Men frågan är vilken sida den sitter på. Som... Ja, det kör fan här. Det finns vind på månen. Ja, hur mycket då tror jag? 45. Ja. Ja, men det var ju rätt bra. Men... Ja, den fick energi nu, ja. Då har vi bubble visible. Den ska vara grön, antar jag. Jag ser ingen. Nej, är det för att den har ingen syre? Ja, måste den ha syre för att det ska synas? Antagligen, om det inte syns. Då har... Oh, oj! Jävlar! Fy fan! Vilken damn! Den tar vi. Skäpligt! Du, den där var lite nära, hörru. Ja, det var den. Jag har precis blockat bredvid. Oh jäklar. Ja, vi måste avsluta. Ja, det måste vi faktiskt göra. Jag sätter dit den här där så får vi koppla in den med kablar här. Det finns oxygen canister kan man sätta in här. Or use a connected oxygen supply. Mm. Den här lär ju vara en oxygen supply, en collector. Och sen sätter vi upp ett träd jämte. Så, ja, då måste den ha power också. Ja, så drar vi den från solpanelen bara, men... Eller, vindturbinen, men kabel. Men då får vi... Oh, ja, just måste ta bort så, ja. Då får vi sätta kabel på framsidan här, så vi har liksom en länga med kablar. Ja, precis. Där var mitten. Där ska ju bubblan stå. Yes! Och så sätter vi den där då. Och sen bara en kabel åt varsitt håll. Ja, så kan vi göra. Ja, det blir skitbra. Mm. Och sen... blir väl bubblan. Sätter du dit den där tillbaka här så vi håller reda på vart mitten är. Ja, det kan vi göra. Där, mycket bra. Och sen oxygen supply. Det kan vi sitta bredvid då. Nej, ja, här. Då får jag kabeln däremellan sen. Så jag. Jag kan tydligen vrida med min lilla den här. Ja, ah. Ah, vad bra. Ja. Jaja! Ja, det får vi kolla på till nästa gång. Ja, nu ska vi göra superbas på månen. Mm, får ju se ifall vi får några mer meteoriter i huvudet. Hoppas jag faktiskt på. Ja, jag med. Det är skitsmidigt. Så ni får jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp. Yes. Så kommer vi att synas imorgon i Trials. Ja! Brum, brum. Vi ska kolla upp DLC:n där lite. Mm. Mm, vad nu den hette? Den hette Awesome någonting, tror jag. Okej, okay, ja men det blir Awesome. Ja, det blir Awesome. Ja, vi syns! Hej då! Hej då!